Så vårt problem har ju varit att få leveranser. Faktiskt lite vittring på break här kanske, 15-30. Sveriges Federer spelar med en enhandsbackhand Marius Ruskas från Fairplay. Hemmaklubb, Patrik, hemmaplan för Ruskas just nu. Ja. Många fans, vänner som har tagit sig hit. Ja, Marius kan, start. Marius kan de här banorna, han har varit här förut. För vidare till Janne Immonen och ja, Fairplay. Verkligen, verkligen. Kul att spelarna uppskattar att det är lite event. Ja, verkligen. Och inte bara en trött final där man får en blomma efter i bästa fall. En blomma som ingen vill ha, en blomma har du sagt ingen, tidigare. Ja, den får ju inte plats riktigt i bilen eller den har ju vissnat innan man kommer hem. Och så kanske man är allergisk och nyser lite och det är inget bra. Nej, så verkligen en shoutout till Janne Immonen här och Fairplay. Vad de har fixat det här bra. Det är otroligt kul att se. Men jag kan rapportera om att det var bra snack. Ja, det var mer för publikens skull tror jag, för att de skulle få en liten uppfattning vilka de här killarna som spelar nu är. Oj, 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 oj. Slice-vinnare från Ruskas. Det är en slice-vinnare. Den missbedömde John Hallqvist Litén helt och hållet. John Hallqvist Litén här alldeles strax. Ja, vilken serv, vilken serv. Så är. Oj, som har räddat den breakbollen. Fastnade i liften och kunde inte ta sig upp. Oj, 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 vilken forehand. John Hallqvist. Han springer till bänken, Patrik. Bryter tillbaka. Ja, vi matchar igen. 3-2 Ruskas. Springer till bänken, Göran. Någon där hemma som tittar och tänker att varför spelas det musik när det inte är sydbyte. Det är så att DJ:n här har lite fria tyglar. Eller vad säger du, Patrik Hagen? Lite free bass som gäller. Men det har man märkt att det uppskattas både av spelare och publik. Vi har ju faktiskt pratat lite grann med folk här från tid till annan, spelarna, och kollat lite vad de tycker, och de tycker kör på. Ah, de hade säkert velat köra mellan poängen också, men det hade varit... Och nästan under poängen. Lite till och med. Oj. Ja, hörde vi ett allé från publiken. Bra stämning här i Beddingespelen by Optimala Hem. En gång hört en domare som sagt nej efter en fråga. Oh, vilken enhetsbacken. Han hittar ju hörnet. Det kan där vara dagens poäng, Patrik Ragan. Ja, definitivt i alla fall dagens enhetsbacken. Titta in den här. Dagens enhetsbacken. Stenhård rak. Den här framgången. Ja, så är det verkligen. Så är det verkligen. Ja, så är det volley. Och sätt boll. Ja, det är riktigt bra av Litén. Oj, oj, oj. Som är kvar i första set. Definitivt så, har gjort en felfri produktion hittills, definitivt. Ja, oj, serven är helt otrolig från Ruskas. Återigen, viktiga poäng, 40 lika eller breakball ner. Då plockar han fram den första serven, Ruskas. Ja, Filip är bra. Han kan sin tennis. Setboll, Marius. Ja, där har vi. Där är det. Ovan vinklar den. Nej, ser vi en drive-volley nu. I andra set. John Hallqvist. Litén 2-0. Två långa game också.
har vi sett. Ja. Oj, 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 vilken backhand. Hoppar in det slaget. Ja, den där tar fint på linjen. 3-0. Vi kör på här då. Verkligen. Vi inte gör det här onödigt dramatiskt. Oj, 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 oj. Vad är med? Vad menar du? Hyra något rum där. Har det som bas på sommaren inför alla sommartorer. Ja, men det är lite så. Slipper jag åka till Höllviken. Klockan 8 på morgonen, ja. Nej, riktigt fin får den där Marius. Den där har han vunnit många poäng med idag. Marius Ruskas. Framförallt har den där fåren betalat många räkningar åt honom, Patrik. Ja, i den morgon. Det tror jag nog. Spela på den. Jag kollar Ruskas. Bra retur. Han står kvar där lite igen. Han står kvar där. Oj, oj, oj. Och det är break. Det är ett break, Patrik Lagan. 5-1 lite igen. Ja, det är helt otroligt. Kopplar väl troligtvis. Han måste stå kvar här. Läser lite den också kanske lite igen. Ja, ser man koppla grepp här om andra sätt. 5-1. Ja, det är otrolig, otrolig boll. Precis, tiebreak är avgörande. Tiebreak 6-6. Om det skulle gå så långt. Nej, jag var bra defensivt nu. Oj, den lever, den lever. Oj, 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 oj. Det är som han spelar nu Litén. Som han spelar nu John Hallqvist Litén. Det är show. Ja, den är riktigt het. Nu är han riktigt het. Släpper den också där. Bra öga Litén. Tre set bollar lite igen. Oj. Oj. Ja, den gick fort. Det där gick igenom lite igen sträcket. Ja, du, den kom riktigt snabbt den backen. Har vi en repris på det här kanske? Bra serv. Bra serv. Ja, där har vi det. Där har vi det. Andra set till lite igen. Ja. Litén som ju aldrig har besegrat Ruskas tidigare. Avgörande set väntar. Även en helt ny outfit från Marius Ruskas i den här värmen kan vara skönt att byta. Och med tanke på hur dåligt andra set blev från honom så vill han nog även byta spel. Ja, ser det lite nyduschad ut Ruskas. Ja, där har vi break direkt. Första gamet avgörande set. Oj, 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 oj. Han är så bra med den. Och göra så. Hör av sig till RPG. Nu är det mycket som heter Patrik Hagen. Nu är det bråk. Det är hundfight här på läktaren. Mitt i matchen här, mitt i serven. Jag blev lite rädd där, hoppade till i stolen. Ja, du hoppade till. Hundarna satt alltså 5 meter ifrån studion och jag är ju lite hundrädd. Så att... Oj, oj, vad han hoppar in den backen är fin. Oj, oj, oj! Oj, ja. Den sitter. Den är bred. Nej. Sitter, säger Kittel. Oj. Nej, det var inget snack om saken. Nej, Ruska sig med. GM. Det är GM. Ser att Litén vinkar ut den här bollen. Ja, lite Kyrgios vibbar där. John Hallqvist. Kyrgios Litén. Ja, det är hög nivå. Come on.
Ja, det är så bra spelat. Fan, det är så bra spelat av Ryskas. Ja, bra dusch där av Marius Ryskas. Kyler ner sig. Viktigt i värmen. Ja, verkligen. I den här värmen. Ja, nu ställer sig många fans upp, Patrik, och dansar loss här. Bra stämning. Bass. Bass. Inte att förväxla med Ace of Base. Ska hitta tillbaka till momentum. Som har svängt över till Ryskas. Oj, oj, oj. Ja, det är klass från Ryskas. 0-15. Ja, hörde vi ett allé från publiken. Du, nu är... Fansen är igång, Patrik. Kan vi få en dropp, eller? Det gör vi. Ja, här syns jag också i stream. Jag tror att Marius väntade in det för att själv kanske få feeling inför lite så. Det här otroligt, otroligt viktiga gamet för båda spelarna. När Marius Ryskas assisterande DJ, är det vi säger. Fyra lika. Oj, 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 oj. Flyger han fram lite grann, flyger han fram. Viktig poäng. Flacka på här. Oj, oj, oj. Mikael. Precis, så fram där. Det är så bra spelat. Det är så bra spelat. Precis så han ska göra, vara lite mer offensiv. Och trycka på lite. 30 lika. 4 lika, 30 lika. Aj, aj, aj. Ja, han studsar nu lite grann. Han studsar nu. En unforced error i det här läget. Oh, han ramar lugnt. Den sitter. Kommer han fram nu då? Kommer han fram nu då? Nej. Det är en sån viktig boll. Det är en sån viktig boll. Och vi har 5-4. John Hallqvist lite igen. Ja. Viktigt game såklart för Litén. Ja, Litén studsar till musiken också, Patrik. Men, känns man gillar det här. Han ser taggad ut. Ser oerhört taggad ut, John Hallqvist lite igen. Kör vi. Ja, vilken energi han visar lite grann. Sprintar från bänken som Rafael Nadal i Franska öppna, Patrik. Ja, viktigt såklart att visa med kroppsspråket vad man vill. Vad han vill vinna nu. Tar hem där Patrik, så kommer nog Ryskas nu. Mardrömmar om den här forehanden. Ja. Mycket är kvar. Mycket är det kvar. Så är det. Vi kör. Oj, oj. Ja, kom igen, skriker någon i fansen. Ja, det är två studs. Det är någon som skriker kom igen, mitt i bollen. Fansen är ju med. Definitivt. Bra atmosfär här. Bra stoppboll av Marius Ryskas. Oj. Kommer fram där Ryskas. Aj, aj, aj. Ännu en miss på forehandsidan. 30-15 i ten. Det är en gåva. Ja, igen från forehandsidan. Den som han brukar vara så säker på, Ryskas. Han gjort några enkla misstag nu. Ja.
Ja, vilken match. Ah, vilken alltså. Grind, vilken grind. Oj. Det är slut! Det är slut! Vilket från! John Hallqvist! Litén Patrik! Ja, vi är bettingspelen by Optimala Hem 2021. Fansen står i Patrik, i stående ovationer från fansen. Verkligen, 3-6, 6-1, 6-4 mot Marius Ruskas. John Hallqvist, Litén! Någon måste vinna i slutändan och det blir John Hallqvist, Litén som tar hem bettingspelen by Optimala Hem. Han gör det med 2-1 i set. Ja, vilken final vi fick se, Patrik. Vilken final här som avslutar den här tävlingen. Vinner alltså matchen 6-6-6-4.